I mars lanserades den första hybrida klockan här i Sverige och hela Europa. Den ser ut så här. Och här sitter jag med Sarandis från Kronaby. Hur har det gått? Det har gått jättebra. Över förväntan. Sverige har varit en fantastisk marknad för oss. Vi började sälja i april månad. Det är 6 månader nu. Redan i Sverige har vi uppnått ganska bra resultat. Vi har kommit in i 2 jättestora klockkedjor som har hjälpt oss att komma upp till topp 10-listor på antal sålda enheter. Mm. Förutom att den då är snygg så är den smart. Ja. Och på vilket sätt är den smart? Om vi backar lite så är det så att vi vill gärna göra en klocka till att vara en klocka. Det var det viktigaste för oss. Så det är en klocka. En enormt snygg klocka som man ska ha på sig. Vad vi däremot har gjort är att vi har lagt till smarthet i den. Det är därför vi sa att vi gör beautiful smart, snyggt till smart. Och där finns funktioner som gör att via klockan så kan du styra din telefon. Och det kan finnas olika funktioner som att hitta din telefon, sätta igång din musikspelare. Om du vill till exempel ta en selfie med en knapptryckning och diverse. Mm. Och sen finns det andra funktioner där du till exempel kan tillåta bara vissa samtal. Gå igenom telefonen och få klockan att vibrera. På så sätt så kan du få de viktigaste människorna att kunna störa dig när du är mitt i någonting. Som till exempel denna intervjun. Skulle det vara mina barn nu så hade jag nog sagt att jag måste ta det. Men annars är det inget som vibrerar. Mm. Och vad tror du är liksom hemligheten att den har fått så mycket uppmärksamhet? Jag tror det är faktiskt att man kombinerar. För det första är att när man ser den så är det en klocka. Mm. Man tänker inte något annat. Och sen när man får reda på att det finns något smart, då får man den här wow-känslan. Och jag tror det är det receptet hur man kan få 2 världar att kopplas varandra. Och det är det vi har lyckats göra med den här klockan. Mm. Och hur många är ni? Kronaby heter klockan och ett bolag heter Anima. Hur många jobbar på Anima? Vi jobbar just nu på Anima runt 65 personer är det. Och det är både konsult och anställda. Och den här klockan blev till tack vare de anställda som vi tog in för september. För vi hade ingen idé om att vi skulle göra en klocka. Så utan dem hade inte denna funnits. Så det är tack vare dem att denna klockan finns. Mm. Och vad är nästa steg för er? Ja, nästa steg är ju att följa klockbranschens trender när det gäller det snygga utseendet av en klocka. Och samtidigt utöka kanske och förfina funktionaliteten. Så att vi får relevanta features i klockan som kan få oss att tjäna ett annat bättre liv. Och det är det vi vill. Och klockan finns ju i Anima. Har ni några andra helt andra spår i Anima också som inte just har nu, med det här? Håller vi att tänka på andra spår, absolut. Men det vi jobbar och skriker och kämpar mest för, det är denna klockan just nu. Det är det som tar vår fokus. Tack så mycket, lycka till. Tack så jättemycket.